Nu står jag på tå för att jag var tvungen att ställa ner kameran så att jag kunde hålla i båda mina bebisar. Vi tänkte att ni ska få följa med ikväll på våran kvällsrutin typ, eller hur vi gör på kvällarna. Så nu är klockan 5:30. Vi har precis varit tvungna att åka på lite ärenden och Brandon kommer hem från jobbet. Vi är fyra. Det blev för tungt. Så nu satte vi oss på golvet istället. Ja, vi tänkte att vi ska hänga på en kvällsrutin. Och nu börjar vi med att laga mat. Vi brukar börja laga mat ungefär klockan 5 på eftermiddagen. Nu är klockan 5:30 eftersom att vi var tvungna att åka till affären och sådär. Men, så nu ska vi först laga mat och äta middag. Vi tänkte laga köttfärssås och spaghetti till middag idag. Vi tar champinjoner, krossade tomater, vi ska ha en lök. Jag brukar ha grädde i, men det var slut på det. Så vi tar lite crème fraîche. Alltså jag bara kör och har ju lite olika grejer. Så vi kan ta lite soja. Kanske lite sån här Worcestershire-sås. Och sen så brukar jag ha i lite vinäger. Och eventuellt lite ketchup. Brandon håller på och matar Emilia medan jag lagar mat här. Så just nu steker jag våra köttfärs, champinjoner och lök. Så ska jag ha lite salt och peppar och lökpulver och vitlökspulver. Och jag brukar ta lite alla möjliga kryddor bara. Vi är inga mästerkockar här. Jag brukar ta lite av alla möjliga kryddor bara. Och sen så kör jag liksom i massa grejer från kylskåpet bara. Här ligger Emilia och äter sin middag. Är det gott, gummar? Och Brandon tittar på TV och Elle tittar på sin eller på Brandons telefon. Lämna gärna en kommentar och berätta vad ni brukar ha i era köttfärssås. Vad som smakar gott att ha i och om ni brukar göra bara så att ni slänger i allting jag har i kylskåpet så som vi brukar göra. Ska du duka, gumman? Oh, vad snett. Bra! Ska du hämta en tallrik? Älst tallrik? Visst det. Har du tallrikar där inne? Vill du ha den? Nämna. Nu är det dags för den här lilla damen att ta en tupplur här i vårat, hon brukar sova i vårat datorrum bara. Hon var vaken medan vi åt, men nu är hon jättetrött. Klockan är 7.
Och vi har mist och tittat lite på TV. Och nu så ska vi snart gå och ta ett bad. Eller hur? Det är baddags. Du är kittig. Eller lite grinig, för i vanliga fall så brukar jag bada med henne. Men jag tänkte om jag ska filma kan jag ju toppa i badet själv liksom. Så hon är lite småsur på mig nu för att jag inte badar med henne. Kan du säga miau? Miau! Är du en katt? Dad, dad put you to bed, yo. Here, come on. Dad's gonna put you to bed. No, here. Big bean, little bean. What bean's the bean? Barbara, baby, bubble. And a bumblebee. There's a locket in my pocket. Och den här är faktiskt jätterolig. Nu ska vi ta den. Det är ordet liksom. A locket in my pocket. Did you ever have the feeling there's a zam in the lamp? Or an ink in the sink? Or was it in the closet? The yips on the steps are always fun to have around. And so are many, many other friends that I have found. Like the teller and the kneller and the geller and the deller and the beller and the weller and the seller in the cellar. Mamma, borsta tänderna. What about Dada? Go get Susie, Dada. Can I put you to bed? No. Who do you want to put you to bed? What about Dada? Dada, be so good, be so good. Bye, Dada. We love you. Here comes a party. Say ah. Uh-oh. That was weird. Nej, kolla på mig. Ah. Så gör så här. Klar. Okej, tunga. Nu kommer jag precis ner från att ha nattat L. Klockan är 8. Vanligtvis så brukar hon somna lite tidigare än så här, men det tog lite längre tid idag, men nu sover hon och nu ska vi bara leka ett litet tag med Emilia och sen så är det dags för henne att hoppa i säng också. Okej, hörni, Brandon har precis börjat bada Emilia där uppe och jag ska packa ihop det som jag behöver ha till henne i natt. Nu är hon ju 4 månader så hon vaknar bara en gång per natt. Och egentligen så är det inte ens på natten utan hon brukar vakna typ vid men någon gång mellan 5 och 6 ungefär och vill äta. Och sen somnar hon och sover lite längre. Men jag tar alltid med mig liksom 2-3 flaskor upp i alla fall, man vet ju inte. Och vatten, och jag tar med mig hennes ersättning och grejer. Så det packar jag liksom bara ihop och sen så bär jag med mig det. Och så har jag blöjor och våtservetter och sånt. Alltså haklapp, allting som jag behöver. Tar jag med mig den här. Och den här typ bär vi runt genom hela huset. Så på dagen så har jag den här nere med hennes grejer. Och sen på natten så plockar jag med mig den här. Tar med mig den.
Så har jag liksom allting som jag kan behöva. Så slipper jag springa upp och ner. För vem 17 vill göra det mitt i natten? När man har en bebis som gråter och hungrig liksom. Mysigt gumma. Nu är hon trött, hörni. Klockan är 8:30 säkert. Or probably even later. Klockan är kanske 8:45. Men hon luktades äckligt, ni vet, här i veckan under hakan. Som bebisar kan göra. Så vi var tvungna att ta en litet snabbbad. Och det gör vi inte varje kväll. Kanske varannan var tredje kväll. Och nu ska man... Hej, pratar jag högt? Och nu ska hon få äta en flaska. Och sen så ska hon sova. Ska vi gosa lite? Hej! Mm. Du är så gullig. Hon är jättetrött. Då. Hej, tätis. Här i USA så använder man någonting som kallas wearable blanket istället för lösa filtar i sängen. Så då liksom har de på sig en filt så här. Det är jättemysigt tycker hon. Nu sover Emilia och jag ska ta en dusch. Brian och Robert har precis duschat. Det är hårtvättardag. Men jag orkar verkligen inte. Fan. Jag tvättar håret nu var tredje dag. Så idag är det egentligen dagen som jag ska tvätta håret. Men jag kanske får köra på torrschampo imorgon eller? Alltså jag pallar verkligen inte. Nej. Vart tror ni Brandon är nu då? Är det någon som kan gissa kanske? Jag tror jag kan gissa. Hey. You. What are you doing? Waiting on you. Uh-huh. Hmm? Hot. Hot. Covered in sweat. Oh. Didn't you shower? Mm-hmm. Oh, God. Nu står vi här och försöker bestämma oss om vi ska äta snacks. Klockan är nästan 10:30. Om vi ska äta lite snacks eller om vi ska gå och lägga oss. Men jag tror vi har bestämt att vi ska äta snacks. Right? Ja. Vi hade lite tårta här från, som Brandons mamma hade kommit med. Från någon fest de hade i söndags. Så vi äter lite tårta här klockan 10:30 på kvällen också. What did I start filming? Did you see it? Mm-hmm. You knew I was filming this whole time. Mm-hmm. Uh-huh, I didn't do that. No, I didn't know. Nu är klockan 10:15, typ. Och vi ska gå och lägga oss. Och det där var vår kvällsrutin en vanlig kväll. Typ. Eller hur? Ja. Vi ses någon annan dag igen. Ha det bra. Puss och kram. Hejdå. Godnatt. Good night.